Det är otroligt nyttigt med massor av fibrer, vitaminer och mineraler. Det finns mycket man kan göra med broccoli. Gratinera i ugnen med ost, koka och mosa med lite smör och crème fraîche. Man kan wokka den eller så kan man äta den rå. Ett av de enklaste och godaste sätten att servera broccoli, det är att krama den tycker vi. Det är så enkelt att jag nästan inte vågar kalla det för ett recept. Man skär en broccolibukett i små bitar, cirka 2 cm stora. Försök behålla de små buketterna så att det ser lite fint ut. Lägg ner broccolin i en plastpåse, salta och peppra, häll i en matsked olivolja och pressa ner lite citron. Knyt till påsen, krama och massera broccolin i cirka 5 minuter. Och det kan ju vara roligt för barn att göra. Broccolin blir härligt frisk och fortfarande krispig men känns inte rå. Om kramad broccoli inte skulle falla alla i smaken så kan man göra smarriga broccolibollar. Här är bindemedlet ägg och mandlar. Det mättar gott men samtidigt så har de få kolhydrater och det går kvickt att göra. Till det här så behöver vi en stor broccolibukett, 1 dl mandlar, 1 dl riven parmesanost, 2 stycken hackade vitlöksklyftor, lite salt och peppar, ett lättvispat ägg, lite olivolja till formen eller plåten. Värm ugnen till 180 grader. Lägg mandlarna i en matberedare och kör dem i några sekunder till lagom stora bitar. Det ska inte bli mjöl, men heller inte bli för stora bitar att tugga på. Skär broccolin i mindre bitar och koka den i lättsaltat vatten i cirka 3-4 minuter. Häll av vattnet. Flytta mandelhacket till en stor bunke och hacka nu broccolin i matberedaren. Den får gärna bli lite mosig. Blanda mandlar, broccoli, ost, vitlök och ägg. Salta och peppra lite försiktigt. Rulla 12 stycken lika stora bollar och tryck till dem lite så att de håller formen. Placera bollarna i en lättsmord muffinsform eller på en plåt med bakplåtspapper. Grädda i ugnen i cirka 20 minuter. Broccolibollarna kan man servera till kyckling eller stekt fisk med en god sås. Eller så kan man ha dem till sin favoritpasta med en härlig tomatsås till exempel.